Joakim Sjöberg. Daniel Gren. Vet du vad som släpptes på EA Origin igår? Jag börjar misstänka med tanke på vad vi har framför oss här. Inför releasen utav The Sims 4 i september så kan man ladda hem det här. En demo eller? Ja. Och jävlar vad tvålfager han var. Eller den, eller hon. Det är okej, vilket som. Ja, jag skriver. Men tvålfager var namnet, det är du alltså. Ja, jag kanske byter namn sen. Kan man göra det? Ja, jag hoppas det. Okay, så det här är alltså character creation-verktygen som de har släppt. Hård. Varm. Okej, men okej, mycket låst ser vi. Hård, vad fan? Hård. Är du hård, Daniel Gren? Ja, nej. Välj en ambition. Det här, så här mycket så här, välja vad man vill, vad de vill bli när de blir stor, har man väl aldrig fått göra förut, eller? Ja, väldigt förenklat har det ju varit. Ja. Jag har inte spelat Sims på många, många år, men jag minns aldrig att det var samma saker. Nej, trean var det ju... Det kom ju sen, liksom. Ja, precis. Jag menar, så här, det, sånt kunde man fick ju välja deras karriär liksom sen man skaffade jobb och hade det. Jo, precis. Det är extremt detaljerat här. Ja, det är det. Man kan ju verkligen... Han ser ut som... Vad heter han? Som kör amerikanska talkshow-programmen. Jerry Springer? Nej, inte han. Den är de mer nya. Jag vill säga Fallon. Jimmy Fallon, säger han. Gör han? Ja, förutom håret. Jag ska försöka vara politiskt korrekt här. Okej. Okay. Hur går det? Jag vet inte. Hur gör man då? Det känns som att det blir någon form av latiner här. Det får man väl säga. Ja, latino är inget skällsord, tror jag inte. Det är så svårt nu för tiden. Man vet inte vad man får säga och inte säga längre. Nej. Ansiktshår. Här har vi den absolut viktigaste faktorn i spelet. Mm. Kan du inte göra så att han ser ut som Javier istället? Men jag har ju en plan i min hjärna nu. Jag tänkte skapa någon form av knarkbaron. Oj, ja, men det är någonting jag kan ställa mig bakom. Inte för jag menar att alla latinos är knarkbaron. Det blev han ju amish. Blev han? Jag vet inte. Nej. Nej, fan, det är för gentleman. Jag behöver ha sån här smal mustasch och skägg. Jag kanske får bli den ändå då. Ja. Men jag fattar inte varför jag inte kan ha mustasch samtidigt. Nej. Så måste jag ha en knarkhatt där. Ja. Där så jag såg. Oj. Där. Den är lite knarkig. Han är ju oljemiljonär. Ja, men han kanske får vara det här istället. Eller typ så här. Nej, men knark är kul. Eller alltså så här, knarka inte, det är inte bra, men det är roligt i spel. Vi får se vart det här barkar vägen. Ja, vänta, nu blev han Bono. Bono. Jag hörde att Bono entered. Ja, han är my number one, my number two, menar jag. You're my number two. Derp, derp. Ni ser ju så här att det highlightas ju liksom varenda minsta lilla del på kroppen liksom. Så man kan ju göra jävligt mycket stylade stilar. Ja, helt oj. Under huvan. Oj. Skarprottad. Förorts cowboy lät tilltalande. Alltså. Det är jag. Finns det mer för roliga saker? Man kan ju göra väldigt mycket. Vi ska ju inte fördjupa oss jättemycket. Jag vill mest. Vi ska gärna hinna titta lite på spelet också i denna snabb titt. Ja, det är inget spel än. Nej. Nej. Okej, det är bara det här. Det är bara detta. Okej, det är bara character creation. Ja. Du har lurat mig. Du sa att vi skulle spela Sims 4. Ja, jag sa det. Är du hur? Ja. Annars hade du inte velat sitta här och titta på det. Fast det kan bli roligt. Jag tycker att han är lite för spinkig. Ja. Hull ska han ha.
Nu. Den var klart bäst. Där har vi den. Fyller han ju rollen, precis som att han fyller kläderna. Ja, men jag tror att man skulle kunna göra honom, ursäkta uttrycket, fetare. Ja, nu är han ser relativt buff ut liksom. Ja. Vill jag ha någon som är, kan inte göra som så kort som möjligt och så bred som möjligt bara. Ja, jag vet inte vart det måste göras. Ja, fast det här är ju bara liksom kroppsmassan och musklerna. Jag har inte hittat de andra slidersna som gör liksom längden på dem. Längd och bredd vill vi ha. Ja. Så han måste göra lite badass tattoos. Badass tats. Släng på alla samtidigt bara. Ta ett båda sleevesen där. Ja, jo, nu, givetvis. Boom. Boom. Kan man ta någonting i ansiktet? Jag vet inte. Jag har inte någon, jag känner ingen bra överblick här, men man kan säkert så här, man kan ju lägga in egna grejer. Som det går säkert att göra det. Börja om ska. Nej, det vill jag inte göra. Väldigt ambition, knall. Ja, jag känner att han är färdig nu. Förmögenhet. Det är verkligen Daniel Gren det här nu. Fantastiskt förmögenhet. Förortscowboy som vill bli rik, det är herr, du. Herr. Fantastiskt herrgårdsbaron. Avvikande. De säger inte riktigt vad avvikande är, men det är ett par handklovar. Sen resten får man. Ja, precis. Hetlevrad. Hetlevrad geni, ska vara det. En hetlevrad romantiker. Nej, jag funderar på om man. Vad fantastiskt. Ja, ja, precis. Helt levrad tror jag vi tar bort. Nej, ta bort romantiker, fan. Det är inte du. Du är jävligt helt levrad. Ja, men jag tänker att han är romantiker för maten liksom. Man vet ju inte hur de här grejerna pusslas ihop i spelet sen. Stämt. Nej, men det blir väl bra. Men jag vill inte att han ska heta mitt namn längre. Jag gillar att en av sakerna man kunde välja var barnhatare. Ja. Man frågar någon, vad har du för egenskaper? Nej, jag är barnhatare. Jag byter namn på någon till Baron McFat. McFat. Baron McFat. Ska vi se. Du kan inte skriva. All tecken. Eating his way to glory and a half. Det är snyggt att han posar också. Ja, där har vi den. Nej, förra. Nej, jag ska kolla. Förra, han såg så jävla god ut. Det får bli så. Sen nu kan man ju, när man har skapat en, sen bara stänger man ner. Lek med genetik tror jag det är. Nu ska jag ju jäms. Precis. Ja. Tvilling. Då tar de folk som är liksom lika. Ja, då tar de det man har valt och sen liksom kastar de tärningar på det kan man säga. Men varför måste syskon också vara tjockt? Våra syskon kanske är fattiga och inte har råd att äta deras way to glory. Jag tror jag kom på en sak. Aha. Jag ska göra hans tvillingsyrra som han ska gifta sig med. Kanske, men jag tänkte att hon ska vara raka motsatsen. Om det går. Ja, men gör en tvillingsyster och eftersom han är så här sydstatsamerikan så kan han gifta sig med henne. Ja, det är okej där. Och så kan de bo i sin mansion och vara syskon. Det blir bra. Men jag ska ändra lite saker. Jag tänkte att hon skulle bli. Oj. Vilken är normal liksom normalbyggd där eller? Nej, det där är inte så normalt. Det där är liksom Angelina Jolie. Ät en muffin snälla du. Ta dig en macka för fan. Ja. Vad fan är detta? Oj, blev det Halle Berry. Ja, men och sen tatueringen måste ha. Så här. Ska hon ha en tramp stamp där i bakgrunden? Jennifer Lopez, klart hon ska ha en tramp stamp. Alla kvinnor i världen borde ha en tramp stamp.
tror man kan. Jag vågar inte göra vissa saker för jag känns som att folk kan bli irriterade på internet. Ja, men och skriva här dumma saker i bloggar. Det här kommer absolut göra folk irriterade på internet. Men det är svårt för man ändrar kön, så är det ju farligt. Ja. Kön är ju naturens största misslyckande tydligen. Ja, verkar som det är senare tid av konstig anledning. Men vi är inga politiker. Det är Jennifer Lopez på gång här känner jag. Mm. Men det är ganska burrito. Det är väl taco flavored kisses. I taco flavored kisses. Run across the border. Alltså power given material består till väldigt stor del av återanvända South Park skämt. Ja. Vi kanske borde uppdatera vår repertoar. Ja, vi får titta på en ny säsong av South Park helt enkelt. Så vi kommer att komma. Oj. Fatta hur många snubbar som sitter och spelar spelet och bara försöker göra en tjej som är så lik Jennifer Lawrence som möjligt. Jennifer Lawrence? Ja. Är hon i, vad heter det, Hunger Games eller? Exakt. Och jag tror att ifall, alltså hon är internets favorit flicka just nu. Varför då? Men folk älskar henne för att hon är, alltså hon är väldigt så här, i intervjuer och sådär, så hon är väldigt så här, down to earth och väldigt skön. Hon är typ en redneck eller? Ja, vet inte, men hon typ så, alltså, vet, hon skulle gå upp och ta mot sin Oscar och hon bara snubblar och sen bara ställer hon sig upp och bara garvar liksom. Så det är ganska skön. Men jag tror att om man googlar sexy women så är Jennifer Lawrence toppträffen. Intressant. Kanske hon har köpt sig till i och för sig, men ja, det vet jag. Hon var sin manager bara, ah, lägg alla pengar på att jag ska vara sexigast på YouTube eller på Google. Det är samma sak nu. Ja, och Twitch dessutom. Mm. Som nu går bananas. Men more on that in a later episode. Vad har hon för grejer på ögonen? Det är glasögon, ser du väl. Varför sticker de igenom håret? För att öronen är bakom håret. Det är väl inte så konstigt. Det ser konstigt ut. Ja, henne kan vi gifta oss med. Hon ser snäll och trevlig ut. Hon får heta Alotta. Alotta McFett. Vad hette han? Han hette Baron. Har du något bättre? Baroness då? Duchess? Baroness. Är det ett ord? Jag tror inte man säger det. Nej, men vi säger det. Det är namn, för fan. Hon ska vara tvärt emot honom, tänkte jag. Kunskap, det är bra. Hon ska vara datageni. Nördhjärna. Bro sim kan hon vara. Kan hon vara bara såhär, what up? Nej, kan vi höra en till sen? Barnhatare, det vore lite roligt för sig. Jag tar ju det. Ensam varg. Nej, hon får vara god. Oj. Se hur god hon är. Hobby. Om man kunde ha matvrak, det skulle vi egentligen haft på förra. Istället för matälskare. Romantisk matvrak. Plumpig är väl kul? Ja. Sure. Som hon säger, hon ramlar och det är kul. Det är oldest form of comedy. Någon som ramlar. Nu är det The McFats. Måste ändra kommentar på henne, eller beskrivning på henne. Ja, nej, men vi får göra det sen. Yeah. Skriv över. Och sen, nu ska vi göra någon annan. En helt ny. Oj, Keanu Reeves. Det blir bra. Han ska vi göra helt hela fucked up. Hey, Reggie Nubsa. Zakini Mixlin. Nubsa Jabin. Obi. Standard gångs. Check. Ja, sjukt check. Standard gångstil. Har man olika eller? Knasig ska han ha. Jag har bara en, tror jag. Jag vet inte vad jag har faktiskt. Det är, jag måste kolla hur det ser ut. Nej. Knasig. Gå som ett jävla tarn. Kan du inte ge honom en sån här Matrix rock så han ser ut som Neo? Ja, men jag tror inte det. Raka honom också. Ja.
Men blev han ju som McFat. Eller han. Ja, men han ska ju ändå ha någon. Oj. Han var kvar nöjd av när han fick den där. Avtyckande älskaren. Ja, rackartygssked. Det är bra titel. Barnslig. Nöd. Och sen så tar vi Brosim, yeah. Du trodde inte på den. Du visste vad som var. Han ser sur ut. Han är ju sån här typ full retard. You never go full retard. You went full retard. Han är ju rackartygschef. Han står ju funderar. Jag måste hitta någon rolig. Nu måste vi ju göra en snabb titt på The Sims 4 sen med de här karaktärerna. Ja. Det får vi försöka komma ihåg. Ja. Det ser ut som sagt, det ser ut att vi inte kan ge oss in och spela med dem än. Mm, vi får vänta en månad till. Och spelet kommer släppas via Origins, eller hur fan funkar det? Ja, det gör det. Jag tror EA släpper alla PC-spel via Origin. Ja. Det blir bra. Och sen ska jag bara stagea så vi kan. Oj, vad händer nu? Du startade, jag vill säga. Ja, typ vad det. Okej. Ja, just det. Vi kan kika lite på vad andra gjort det med. Mm. Vänta, jag tyckte jag såg det. Nej. Jävlar, jag är irriterande typ på svenska. Här finns det. Det ligger mitt. Vad är det andra då? Det är typ de färdiga som kommer vara i spelet, antar jag. Ja, jag vet. Jo, jag tror det. Det är de färdiga. Oj, ah, här har folk gjort. Oj, titta, Tupac. Tupac Shakur. Robin Williams. Too soon, för fan. Ja, man vet ju dock inte när de. Du måste ha gjort det igår eftersom det släpptes igår. Ja, så någon har gjort Robin Williams. Bless his soul. Sylvester Stallone, så är det. Jag tyckte jag såg Justin Bieber, han ska välja att stoppa ner i poolen och ta bort stegen. Klassiskt simstrick, när man vill bli av med sina simmar. Mm. Sylvester Stallone. Så, och sen gör vi så här. No Master McFat. Och med han ser ut som en riktig bro. Med dessa ord. Han ser ut som en riktig bro. Vi tackar alla som har tittat på denna lilla video. The Sims, vad heter det? 4. Ute snart. Powergamer.se.